Hej och välkomna till Sveas första webbinar. Idag ska vi fokusera på ämnet likviditet. Du kommer att få insikter som hjälper dig att ha pengar på kontot när det behövs. Jag heter Tina Eriksson och jag jobbar som produktägare på Sveas paymentsavdelning. Men idag är jag här för att guida er och våra gäster genom de här 30 minuterna så att de ska bli så värdefulla som möjligt. Nu kör vi! Ditt bolag påverkas eller kommer att påverkas av den rådande coronapandemin. Affärsmässigt så innebär den här omställningen både hot och möjligheter. Och vad de båda har gemensamt är vikten av likviditet, att ha pengar att agera med. Vi kommer att avsluta det här webbinariet med en frågestund, så logga gärna in och ställ era frågor i chatten. Det gör ni genom att klicka på play-knappen i spelarrutan. Med mig idag så har jag en expertpanel. Först ut är Juliana Perez Falke. Du är nationell kund och affärschef på Almi Företagspartner. Ni möter många små och medelstora företag runt om i landet och har stor kunskap om deras behov av att växa. Välkommen. Tack så mycket. Sen så har vi Anders Lidefelt, ledamot i Sveas styrelse och en lång erfarenhet inom finansieringsfrågor som vi såklart hoppas att du ska dela med dig av idag. Välkommen du också. Tack, tack. Så, hur viktigt tycker du att likviditetsfrågan är, Anders? Ja, den är ju förstås helt central för ett företag. Om man får problem med sin likviditet utav en eller annan anledning så hamnar man ganska snabbt i problem. De problemen har man ofta själv inget större inflytande över, så att man kan fort hamna i händerna på andra människor och drabbas av en rad konsekvenser som man själv inte har någon som helst kontroll över. Och i värsta fall leder det givetvis till att bolaget går under, och det är inte ovanligt att även i grund och botten sunda bolag kan gå under på grund av en likviditetsstörning av det ena och andra sak. Det är otroligt olyckligt om ett sunt bolag går under av orsaker som man skulle kunna hantera. Mm. Hur ser du på det, Juliana? Nej, men jag kan hålla med verkligen. Jag tycker du beskriver det väldigt bra, att det är ju avgörande att ha full kontroll på sin likviditetssituation, men också att planera sin likviditetssituation kan ju få ödesdigra konsekvenser. Det kan leda till konkurs i värsta fall, men det kan också skapa väldigt fina tillväxtmöjligheter genom att hantera sin likviditetsfråga på ett bra sätt. Tack. Vi ska prata vidare med våra experter, men först så ska vi träffa Synsam och vi ska få lyssna till hur de har lyckats skruva på sin affärsmodell och därmed förändrat en hel bransch. Den här affärsmodellen kom vi på genom att förstå kunden. Kundinsikt är superviktigt, och det vi fann ut egentligen av de här kundundersökningarna som vi gjorde, det var att kunden ville ha en sak men agerade på ett annat sätt. Det fanns enormt mycket hinder för kunden vad det gäller glasögon, linser och undersökningar och så vidare. Att faktiskt köpa och äga och ha det man faktiskt behöver för alla tillfällen i livet. Så vad vi gjorde var att skapa en tjänst som täcker allt det här egentligen. Den här tjänsten innebär att kunden istället för att köpa glasögon eller solglasögon, sportglasögon och så vidare och de facto stå all risk själv om någonting händer, om synen förändras, om jag sätter mig på dem och så vidare, så kan man abonnera på en tjänst där alla de här trygghetsfördelarna ingår, och dessutom så behöver man inte betala de här upfront, lägga ut alla pengar för, utan man betalar månad för månad. Kunderna tog emot det här över förväntan. Vi är ju pionjärer i branschen globalt
inom det här. Och kunderna responderade snabbare än vad vi kunde tro. Och vi håller på att förändra hela branschen vad det gäller hur man använder glasögon, solglasögon, linser och konsumerar ögonhälsotjänster. Men likviditetsutmaningen kom ju såklart när tillväxten tar fart. Till en början så finansierade vi det här själva och så vidare, men det här tog ju verkligen fart och då blev det ju nästan så en begränsning för hur snabbt vi kunde växa den här affären. Vilket vi absolut inte vill ha med tanke på hur extremt bra den är för både för oss och för kunderna över tid. Så att i det skedet då hitta en finansieringspartner som kan vara med och bidra och hjälpa oss och hålla den fulla tillväxtkurvan så att säga. Ja, men det som är otroligt viktigt när man jobbar med den här typen av produkter som är relativt komplex backend, det är att man har en finansieringspartner som är operativt stark. Som vet vad man pratar om, som kan processerna och som kan hantverket. Och det måste jag säga att Svea Ekonomi från första möte har visat att ni är otroligt operativt starka. Hoppas att exemplet Synsam gav er inspiration och idéer till er verksamhet. Nu ska vi tillbaka till våra experter. Vi har ju förstått att frågan om likviditet är otroligt viktig. Men hur ska det gå till rent praktiskt, Juliana? Men jag tänker att det är viktigt att man först och främst förstår sin affär men också sin resultat och balansräkning. För det är där man kommer kunna hitta vägar framåt. Och förstå vad är det för aktuell och nuvarande situation som man som bolag befinner sig i. Och varför ser speciellt balansräkningen ut som den gör? När man har förstått det så ska man också förstå vad är det för nycklar som just det bolaget som man jobbar på och driver kan ha för olika effekter. Det kan vara ju allt från att man tittar på ett varulager, man kan titta på att man behöver en större upplåning eller det kan vara olika nycklar som man kan arbeta med. Och det beror ju lite på vilken bransch man arbetar inom och så. Så att det finns lite olika vägar att gå, men att förstå ett nuläge, titta vad man kan jobba med för att sen också titta på olika scenarium kan vara en väldigt bra väg att börja med. Ja, Anders, vad säger du? Ja, nej, men visst är det så. Och jag tycker att om man ska lägga till någonting så tycker jag att version 1.0 i det här arbetet är att man har en löpande kassaflödesplanering som sträcker sig över en meningsfull period. En meningsfull period är lite grann beroende på vilket företag man driver, men den borde ju åtminstone vara en månad och helst två så att man vet vad man har för in- och utgående kassaflöden. Det tror jag väldigt många gör, men om man inte gör det så bör man sätta igång och bygga en sån modell. Och sen ovanpå det då så bör man också fundera på vilka miniminivåer man kan tänka sig att leva med i termer av liksom omedelbart disponibel likviditet, antingen i form av egen kassa eller checkräkningskrediter. Och ett exempel på liksom ett sånt nyckeltal skulle ju kunna vara skatter och löner de närmaste 30 dagarna eller 60 dagarna. För vad man i praktiken gör då är att man köper sig tid. Vet jag att jag kan reglera mina mellanhavanden med staten och löner över 30-60 dagar, då vet jag också att jag har köpt den tiden att lösa eventuella problem som uppstår. Och de lösningarna kan ju vara, eller kommer ju att vara snarare, att man går in i sin balansräkning, som Juliana säger, och börjar titta på vad har jag som jag kan avyttra, vad har jag som jag kan belåna och därmed skapa den likviditet som jag liksom för tillfället då saknar och få bolaget vidare och få bolaget, ge bolaget förutsättningar att överleva. Tack. Och det är ju mycket kring bolagets drift och administration som påverkar likviditeten, exempelvis kundförluster. Ute i en korridor här på Svea så har vi med oss Stefan Eriksson. Han är ansvarig för kreditinformation och affärsutbildningar på Svea. Kan man minimera risken för kundförluster som ju drabbar likviditeten och hur går det till? Ja visst. Att skaffa kreditupplysningsinformation om nya kunder, det är ju ett enkelt sätt att då se till om kunden är kreditvärdig eller inte, vilket då gör att jag inte binder kapital i reskontorna om kunden har dålig kreditvärdighet. Att ha koll på sina befintliga kunder
Det är också ett enkelt sätt att göra via kreditbevakning där jag får signaler dagligen om betalningsanmärkningar, skuldsaldo hos Kronofogdemyndigheten, nya årsredovisningar eller man inte har lämnat in en årsredovisning. Och sånt gör ju då att man då minimerar att då få en sämre likviditet. Finns det andra rutiner som du tycker är viktiga? Ja, de administrativa rutinerna. Att se till att jag fakturerar i tid efter det att jag har levererat en vara eller en tjänst eller en produkt. Och att formulera fakturan på ett sådant sätt så att kunden prioriterar just min betalning till på min faktura istället för att då kunden betalar när de tror att de ska betala. Utan det gäller ju att inte binda kapital i reskonten. Jag vill inte ha pengarna i någon annans plånbok. Tack för bra insikter, Stefan. Vi har också med oss Ulrika Fonander, ansvarig för företagsfinansiering på Svea. Många kanske tänker att finansiering bara är att få en påse pengar. Skulle du säga att det stämmer? Det skulle det kunna vara. Ibland behöver man ett lån eller en kredit för en investering. Men ibland så behöver man också kanske en administrationshjälp eller en rådgivning som hjälper en att ta de beslut som man behöver ta framåt i sin verksamhet. Och hur ska jag veta att finansieringen jag väljer är rätt över tid? Det är klart att det kan vara svårt vid första läget att veta om den jag väljer är rätt. Men jag tror att man ska tänka till någon som man vill gå hand i hand med under en längre tid. Och då bör man tänka att den här ska ha muskler att vilja växa med mig. Men också framförallt att de ska vilja se dig som kund. Tack Ulrika. För många så är det kanske bråttom just nu. I den rådande pandemin så sker ju förändringar fort och kan dessutom vara väldigt oförutsägbara. Hur ska man tänka där, Anders? Ja, det är en bra fråga. Men om det var... Alltså min personliga uppfattning i det här just i skenet som vi liksom befinner oss i just nu är att jag tror att det kan vara farligt att försöka dra för långtgående slutsatser för fort här, utan att jag tror att det kloka är liksom att ligga lite lågt, att försöka överleva eller driva företaget vidare tills dess att vi vet liksom hur vår framtid ser ut. Så att vad jag egentligen säger är att om det var mitt företag så skulle jag nog satsa på att öka mina säkerhetsmarginaler, öka mina buffertar. Om jag hade 100 i likviditetsbuffert tidigare så kanske jag skulle sätta den till 150 eller 200. Jag skulle fokusera på den verksamhet, alltså min kärnaffär. Jag skulle fokusera på det som är lönsamt. Jag skulle förmodligen ta det lite lugnare med affärsutveckling, alltså den här lite långsiktiga affärsutvecklingen. Och försöka vinna tid tills dess att vi ser hur det här flyter ut. Det skulle väl vara mina synpunkter. Så rusta upp lite helt enkelt. Håller du med Juliana? Ja, men absolut. Det är väldigt kloka råd och jag tror att vi måste i ett sånt här läge där den ekonomiska omvärlden ser ut som den gör och är så pass osäker som den är så behöver vi vara duktiga på att hålla fler saker i luften. Både koncentrera oss på vår kärnverksamhet och jobba aktivt med den men också titta på vad är det som sker i vår omvärld. Och vad av det kommer vi tro är långsiktiga förändringar? Och vad är kortsiktiga förändringar? Och vad av det här påverkar min affär, min prismodell? Och hur kan jag parera i det? För att jag tror att vi både behöver koncentrera på kärnverksamhet men också fortsätta en omställning och en utveckling hela tiden. Den måste vi kunna ha om liksom hela tiden på gång. Vi får inte sluta utveckla bara för att det är osäkert just nu. Men samtidigt som Anders säger, liksom hålla lugnet och titta över det man har så att man går ordentligt framåt men ändå inte står still. Så för att summera lite grann, vilka är era bästa råd för att skapa en så bra likviditet i företaget som möjligt, Juliana? Jag skulle för det första verkligen lära känna min balansräkning. Jag sa det tidigare också, men jag tror det är väldigt viktigt att göra det. Förstå hur den fungerar och vad som påverkar den. Sen skulle jag jobba mycket med scenarioplanering. Vad händer vid det här scenariot? Om jag gör si eller om jag gör så? Om jag ökar min upplåning, vad händer då med min balansräkning? Är det rätt väg framåt?
Eller är det så att jag behöver jobba med mitt varulager? Och det är just den analysen som kommer hjälpa företaget framåt och inte hoppa för snabbt på en lösning, utan verkligen göra en riktig analys och jobba med de här nycklarna som påverkar balansräkningen åt det hållet du vill att bolaget ska gå. Mm. Har du något att lägga till där, Anders? Ja, möjligen. Alltså, min erfarenhet både som kredittagare och kreditgivare är att man ska vara väldigt, väldigt noggrann. Man ska välja sina kreditgivare med omsorg. Så att när det blir problem, man vet att man har en kreditgivare som förstår ens verksamhet, där man har byggt upp ett förtroende, där man har varit öppen och transparent. Om man gjort det, och det här gäller lika mycket för leverantörerna givetvis, för de är ju också kreditgivare eller potentiella kreditgivare i någon bemärkelse. Har man lagt ner tid på att vårda den relationen och också ser att man liksom får det tillbaka ifrån motparten, då kreditgivaren, då har man mycket, mycket bättre förutsättningar att hantera en situation som man blir ställd inför och som man inte rimligen kunde ha planerat. Så det är väl mitt råd. Tack så mycket. Då är det dags att avsluta den här delen av webbinariet. Jag hoppas att du har fått insikter som ska förbättra likviditeten i ditt företag. Nu ska våra experter försöka svara på några av era frågor som ni har ställt. Och den första frågan handlar om balansräkningen. Frågan lyder: kan ni ge mer konkreta tips på vad i balansräkningen som kan frigöra kapital? Vill du börja, Juliana? Ja, men det kan jag väl göra. Jag tror att jag var inne på det tidigare, och det är då till exempel varulager. Men det förutsätter ju att man är i en bransch där man har ett varulager. Men man kan också titta på kundfordringar och leverantörsskulder och jobba med att försöka få in likviditet snabbare. Man kanske inte behöver ge sina kunder allt för långa fordringar, att de kanske betalar in snabbare. Och man kan också ha en relation till sina leverantörer och se om man kan få lite längre leverantörstid eller längre tid på sig att få betala till sina leverantörer. Sen är det svårt att svara enkelt på en sån här fråga, för att det kan ju vara så att man behöver låna upp pengar eller att man behöver prata med sina ägare, att det är nytt ägarkapital som ska in. Så det är lite svårt att svara, det beror ju så mycket på vad det är för typ av bolag som vi pratar om, men det är några korta tips. Tack. Anders, vill du tillägga något där? Nej, men jag har ingenting att tillägga till det där. Jag tycker att det var på pricken. Så att jag passar på kommentarer. Okej, då hoppar vi till nästa fråga. Vart ska jag vända mig för att få råd om vilken finansieringstyp som passar min verksamhet? Går jag till banken vill ju de sälja sina tjänster, och går jag till er vill ju ni sälja det ni har. Ja, ska jag ta den då? Ja, kör det. Ja, men det är ju förstås en väldigt bra fråga och det är ju så att var man än vänder sig så kommer man ju förmodligen att få hantera frågan om motparten liksom mer försöker sälja sin egna produkter än att se till mitt bolags liksom totala behov. Men då kommer jag tillbaka lite grann till den här relationsfrågan, att har man valt sina kreditgivare med lite omsorg och känner förtroende för dem, då om de gör sitt jobb ordentligt så ska man kunna lita på att man får hyggligt objektiva råd. Och även om rådet innebär att man ska söka någon del av den finansieringen eller lösningen utanför alltså företaget man diskuterar frågan med. Så att här är återigen väldigt viktigt med relationen och förtroendet. För givetvis, vem man än pratar med, så kommer vederbörande att ha ett intresse av att göra affärer. Så är det ju. Ja, och jag tänker nog likadant, och jag tror vi ska se positivt på att man vill göra affärer. Det är ju grunden i vårt näringsliv, och jag tror inte man ska vara rädd heller för att betala
för kompetens. För det kan ju ge en väldigt stor utväxling. Och har man goda relationer med finansiärer, banker eller vad det nu kan vara, andra finansiärer, så ska man också kunna känna att det finns ett förtroende och en seriositet. Och känner man inte det, då är det dags att byta finansieringsleverantör, skulle jag säga. Men det finns ju inte bara finansieringsinstitut, det finns även redovisningsbyråer, revisorer och andra aktörer som gärna hjälper till med den här typen av frågor. Tack. Bra, kloka ord. Vi har en till fråga och den går lite utanför likviditetstemat, men ni har ju ändå berört vikten av relationer. Och då har vi en som undrar, ni pratar om personligt engagemang och personliga relationer. Hur går det till när trenden går mot allt mer digitalisering och automatisering? Ska jag börja kanske? Jag tänker att det ena utesluter inte det andra, utan alla de här tekniska möjligheterna som nu har accelererat i ganska stor takt bara ger oss ännu mer möjligheter till att skapa relationer. Och att vi då inte är så bundna till den fysiska platsen, utan kan skapa relationer med människor som är väldigt långt bort och också som kan finnas tillgängliga vid tider då man, den fysiska platsen kanske är stängd, kvällar, helger. Eller man, när det gäller AI kanske man kan få svar ganska snabbt för att det inte just är en människa. Det kan vara lite enklare frågeställningar. Så att jag tror vi ska se det som möjligheter att kunna utvidga relationen, inte bara till en människa utan till flera tekniska möjligheter. Mm. Nej, men jag håller helt med. Digitaliseringen innebär ju framförallt, tycker jag, att vi får möjlighet att liksom sortera bort en hel del administrativa rutiner. Vi kan skicka ut låneskuldebreven digitalt, vi kan få dem signerade digitalt, man kan sköta all liksom låneansökan digitalt. Men den kan ju inte ersätta relationen. Däremot kan den ge mer tid åt att jobba med relationen för att de här lite mer administrativa arbetsuppgifterna kan man liksom sortera bort eller hantera mycket smidigare. Så att jag tycker att det finns inget motsatsförhållande där. Nej, en kombination helt enkelt. Vi tackar våra experter för de svaren. Tiden går snabbt och vi ska avsluta det här webbinariet. Stort tack för att ni har deltagit och hoppas att vi ses igen.